Första avsnittet i kapitel 2 handlar om polynom. Vi ska besvara frågan Vad är ett polynom? Eh, I en bok definierar polynomet på det här sättet. Ett polynom är en summa av termer där variablernas exponenter är positiva heltal. Så till exempel, den säger så här Summan av termer, så till exempel har jag x upphöjt till 3 plus x upphöjt till 2 plus x upphöjt till 5. Jag kan lägga naturligtvis a där, b, c och sånt e, plus d, x upphöjt till 7 till exempel. Som du ser är alla mina exponenter är heltal. Då heter den polynom. Poly eh, Kanske du har stöttat det prefixet förut. Polygami till exempel. Har man många hustrur. Eh, poly betyder många. Så det betyder många termer med exponenterna är heltal. Jag har lagt ABC och D där därför att det är tillåtet att ha eh, eh, konstant koefficient där. Så till exempel 3x eh, upphöjt till 7 ja, där är det med 4x upphöjt till 3 till exempel. De är, är två termer, då, det är polynom som, som uh, kanske du, du har sett här nere, jag har skrivit tre termer där som heter monom, binom och trinom. Kanske mon, mono har du eh, hört, kanske monogami till exempel. En hustru och en man. Eh, då pratar man om det, bara en term. Så om jag har en term, ax upphöjt till n till exempel. Det är min monom. Och monomet har den här där. Den här a heter konstant koefficient. Ko. Konstant Koefficient. Det är svårt att uttala. Och Naturligtvis x är basen och n är exponenten. N måste vara större än noll. Det får inte vara negativ. Det får inte, eh, ah, det får inte vara negativ. Och det får inte vara bråktal. Eller decimaler. Binom, b det är två. Så två termer, ax upphöjt till n, adderar ah, vi med ab b, X upphöjt till y, eller m kanske, bättre att säga det. m, det är lättare, alltså de är två olika. Så har vi två. Och trinom, det kan man, tre termer då. Men binom och trinom är redan polynom därför att det är redan mer än två termer. Eh, mer än ett, en term menade jag. Gradtal står också i en bok. Vad är gradtal? Den högsta exponenten i ett polynom anger polynomets gradtal. Så I den här, som jag har använt först, det här är det min högsta, så det är min gradtal. Så kan man skriva gradtal. Sju kan man skriva. För till exempel jag har fyra x upphöjt till tre I upphöjt till X, och sen plus 3 uh, xy till exempel och då måste jag det finns ett där också så om man, om man adderar den 3 och 1 då har man gradtal som är högst är gradtal som är högst är 4 så det är min här är det bara 1 och 1 så när ni har 2 variabler som multiplicerar med varandra, så ni måste också addera deras äh, äh, exponenter så att ni ser hur, vad är polynomets gradtal.